Välkomna! Det är en vanlig fredag. Jag menar söndag. Jag knäcker i några nötter. Först man... Det är inte så svårt att ta upp en påse, men... Kan vi ta ut 3 stycken? Oj. Jag har faktiskt flera sätt att göra detta på. Första sättet att knäcka en jordnöt är att liksom... Fan. Så. Sen ser ni den goda nöten här, va? Filma mig. Nja. Så det var där. Jordnöt här. Jag hasselnötter där framme. Det var första där. Sen går vi till nummer 2. Förr gjorde jag så. Nu ska jag. Man ska liksom ta ett verktyg och liksom slå det. Och ni ser. Något sånt ungefär, ja. Det blir lite smidigt. Det får man stå ut med. Kom till mig så får ni hasselnötter. Vad fan är det? Får inte ut nöten. Jättegott, ja. Så. Bra, andra sättet. Här kommer 3:e sättet. Vissa brukar vara liksom coola. Ja, jag brukar också göra så här nu. Slår i huvudet, men det är inte bra. Om man vill ha den hel, hur gör man då? Jo, man... Nähä. Vad fan. Jag hade ju fixat det här. Vi får ge ett litet förslag. Så. Nu pressar vi. Ja. Som ni ser, jag knäckte den. Utan någon hjälp. Det är det som är det coola. Jag är cool. Nu ska jag. Det är inte så dumt. Har ni smakat det här eller? Nej, det fan är det. Glöm inte. Öppna på mitt sätt. Ja, men. Fan. Men i alla fall. Hej. Vi kan se här.